hbtq-organisationen Öppna Moderaterna har skrivit en artikel med rubriken Självklar rättighet, antalsneutrala äktenskap, där de driver opinion för att äktenskapet och föräldraskapet inte ska vara begränsat till två personer. Detta är vad ett antal av artikelförfattarna svarar på frågan om det finns någon gräns för hur många som kan ingå i ett och samma äktenskap. Vi frågar ordförande Fredrik Savestål. Antalsneutralt äktenskap. Finns det någon övre gräns hur många man kan vara i ett äktenskap, tycker ni? Det har vi faktiskt inte pratat om så, nej. Vi frågar vice ordförande Jenny Edberg. Finns det någon övre gräns för hur många man ska kunna vara i ett äktenskap? Alltså vi tänker ju att alla ska vara gifta med varandra. Så alla ska ge sitt samtycke. Ja. Men om man är 20 pers som samtycker om att gifta sig med varandra? Ja, det, alltså, men vi har väl inte tänkt någon övre gräns. Okay. Vi frågar medförfattaren Joakim Runnedal samma sak. Alltså det är ju frågan om, alltså jag förstår inte riktigt varför man ska ha en övre gräns. Jag menar, det handlar väl om äktenskapet är ju ett sätt att formalisera liksom en relation man har med folk man tycker om. Och om man nu har råkar göra det med flera, så ser inte jag att det ska vara något liksom, någonting som staten egentligen ska ha synpunkter på. Att sätta gränser för vad ett äktenskap är med andra ord onödigt enligt Öppna Moderaterna. I gamla tider sågs äktenskapet som samhällets viktigaste institution, där förhållandet mellan man och kvinna reglerades och äktenskapets hela syfte var att skydda blivande barn. Även idag finns kristna rörelser som menar att man enbart ska gifta sig en gång med en person av motsatt kön. Och att anledningen till detta är att säkerställa att barnen som skapas alltid har föräldrar som har ett 100% engagemang i sina barn. Det är därför till exempel katoliker inte tillåter skilsmässa. Om nu Öppna Moderaterna skulle få gehör för sin opinionsbildning, så kommer komplicerade problem att uppstå angående framförallt föräldraskap. Vi frågar Joakim Runnedal först om detta. Ja, men en annan sak då. Det här med föräldraskap. Ska man utvidga föräldraskapet också till att kunna innefatta fler än två? Ja, alltså det är ju också en intressant fråga naturligtvis. Jag menar, föräldraskapet har ju också en juridisk funktion, nämligen vem som så att säga sörjer för barnets väl och ve. Finns det någon övre gräns för hur många vårdnadshavare, tycker du? Nej, alltså det är principiellt så tycker jag nog egentligen inte det. Men frågan blir lite lätt hypotetisk, kan jag tänka mig. Jo, men det är viktigt att tänka igenom även hypotetiska situationer om man ska lobba för en förändring av hur det ligger till. Jo. Så om man skulle ha 8 föräldrar, skulle du se det som ett problem? Eller 8 vårdnadshavare? Nej, jag skulle inte se det som ett problem rent samhällskontraktsmässigt eller juridiskt. Men nu har man ju så att, alltså, normen idag i samhället är ju att man har 2 vårdnadshavare. Men vad jag förstår så vill ni öppna upp den biten så att man kan vara fler än 2 vårdnadshavare. Det förstår jag på ditt resonemang. Men det verkar inte ha någon idé om att det kan finnas en maxgräns för hur många vårdnadshavare man kan vara. Jag ser det väldigt fort som hur man ska kunna sätta den gränsen. Alltså, ja, men nu har man ju satt den till 2. Så att ja, det har man gjort. Jo, men det är därför jag säger det. Att det är inte självklart liksom att det kanske man måste... Jag är inte säker på liksom att man ska sätta någon gräns. Nej, okej. Okay. Och då för att man sätter man en gräns måste man också motivera varför då man ska sätta den gränsen. Om det nu är 3, 5, 10, 20 eller 10 000. Ja. Alltså, jag vet inte ens om det är statens uppgift att sätta den gränsen. Här kommer Joakim själv in på problemet. Om man ska lämna den nuvarande normen om äktenskap och föräldraskap. Om gränsen inte går där som tusentals år av tradition och religion har dragit den, var ska den då gå? Och vem ska dra den gränsen?
Öppna Moderaterna har gjort det lätt för sig genom att i kulturmarxismens anda ifrågasätta allt som har med normer att göra, men har mycket vaga idéer om vilka regler och begränsningar som ska gälla istället. Så om 20 personer skulle säga att vi vill adoptera en dotter, då tycker du inte staten ska lägga sig i det? Alltså, nej, egentligen inte. Det är ju inte omöjligt. Eller jag ser inte varför det skulle bli sämre eller bättre än två. Alltså det är liksom, det handlar om ett ansvar som fördelas, lika väl som man kan fördela ett ägande av en någonting som man vårdar tillsammans. Det är ju liksom en vårdnad. Tycker du inte det är en skillnad på att äga en bil eller vårda en ko eller ha ett barn? Alltså det är klart att det är skillnad i så vida att man har ju ett kan man ju säga ett större ansvar för ett levande väsen, absolut. Har du större ansvar för en barn än för en ko? Ja, det var det jag menade. Ja, men du sa att levande väsen är en ko. Ja, men, okej då, förlåt mig då. För ett mänskligt väsen, för ett mänskligt barn. Ja, svaret är ja på den frågan. Men jag tycker ändå inte att det liksom är per definition så att det måste vara exakt två personer max. Nej. Men om man då tänker sig tre eller flera kärleksfulla människor som värnar om det här barnets uppväxt och väl och ve, som man säger, så ser inte jag att det skulle vara något problem. Mer än att det finns fördomar då om att man inte skulle kunna vara fler än två. Okej. Jag tror inte att det hade varit bra om man hade varit 20 vårdnadshavare för ett barn. Är det fördomsfullt av mig, tycker du? Nej, men jag undrar vad du baserar det på då i så fall. Vi talar ju nu om vårdnadskapet och så att säga den anknytningen barnet behöver för att må bra rent både psykiskt och socialt. Du tror att den anknytningen, den kan den lika gärna ha till 20 personer som till två? Jag vill inte sätta ett antal som du gör, utan jag säger att det behöver inte vara just, det kan vara flera personer som har den rollen. Nej. Men normen idag i samhället är ju att man har två vårdnadshavare. Och det vill ni förändra, vad jag förstår. Och då undrar jag, vad vill ni förändra det till? Ja, alltså, det som vi har sagt är ju bara att det inte måste vara två, utan det kan vara flera. Men om man driver opinion att det är förlegat med att vara två vårdnadshavare, tycker inte du att man borde ha tänkt igenom hur många vårdnadshavare man kan vara? Annars så blir det ju som du säger, 10 000 kan man vara. Jag är övertygad om att 10 000 vårdnadshavare hade inte varit bra. Nej, jag kan förstå din liksom frågeställning, men jag känner att jag tror att frågan handlar mer liksom om att se möjligheterna att vara fler än två. Och sen får man nog lite titta närmare på det här med liksom hur det här ska se ut i sin detalj. Hur det här ska se ut i detalj. Öppna Moderaterna och Joakim Rönnedal verkar ha ägnat begränsat med tankeverksamhet åt vad deras förslag om antalsneutrala äktenskap skulle få för konsekvenser. Bland annat för föräldraskapet. Vi frågar vice ordförande Jenny Edberg om samma sak. Om man skriver en opinionsbildande artikel så måste man väl ha tänkt lite på vad det blir för konsekvenser? Det är klart vi har tänkt. Men det är inte upp till oss att ta ställning till om man ska liksom, hur man ska reglera eventuella barn som föds inom äktenskapet eller antalet. Men om ni använder ert inflytande för att förändra detta, att man ska vara två inom ett äktenskap, då måste ni väl tänka på hur blir detta för barn om man nu ska vara fler inom äktenskapet. För mig så är barn något av det viktigaste. Ja, det är ju bland annat därför vi vill reglera äktenskap. För att nu kan ju liksom barn födas utanför äktenskapet när tre stycken lever i relation där två av dem är gifta, till exempel. Med andra ord tycker Jenny att lösningen på problemet med att det föds barn utanför äktenskapet, vars själva syfte är att skapa en stabil uppväxtmiljö för barnen,
är att omdefiniera äktenskapet så att alla möjliga olika former av samlevnad inkluderas i begreppet äktenskap. Frågan är om det verkligen blir bättre för barnen ju fler personer barnet har runt omkring sig som man kan kalla mamma eller pappa. Eller vad det nu ska kallas om det råkar vara en så kallad transsexuell person som är en av de 8. Vi ringer en av de andra medförfattarna för att se om han har tänkt igenom föräldraskapsproblematiken i det förslag som han lagt fram. Idag är det så att blir det ett barn i ett äktenskap, då blir medlemmarna av äktenskapet vårdnadshavare. Och då kommer ju frågan, om man nu ska ha fler i ett äktenskap, ska den regeln gälla för ett sånt antalsneutralt äktenskap också? Ja, alltså de som ingår i äktenskapet, ja. Ja. Det är ju en tanke, ja. Så att om man är 5 stycken i ett äktenskap, då ska de 5 vara likbördiga vårdnadshavare till det barn som kommer i det äktenskapet? Ja. Hur många vårdnadshavare kan ett barn ha, enligt ert sätt att se det? Finns det något maxantal? Ja, det har vi ingen åsikt om. Det kan vara hur många som helst enligt vad ni tycker. Ja, visst. Alltså, som det är praktiskt möjligt. För att få reda på öppna Moderaternas inställning till det antalsneutrala föräldraskapet som blir en konsekvens av det antalsneutrala äktenskapet ringer vi till ordförande Fredrik Savestål. Vad anser öppna Moderaterna är ett maxantal för vårdnadshavare? Har man tänkt vidare på vad är bäst för barnet? Hur många vårdnadshavare? Är det bara bättre ju fler vårdnadshavare man har? Ju mer kärlek desto bättre? Alltså nej, det behöver inte vara nödvändigtvis så. För det måste man ju faktiskt fundera över om man ska titta vidare på det här. Då måste man ju naturligtvis fundera över hur går det här till i praktiken. Det finns ju naturligtvis en hel del andra komplikationer om liksom arvsregler och sådana saker som också måste ses över om man seriöst ska gå vidare med det här så att säga. Mm. Ja, arvsregler är ju, tycker jag, en bagatell i sammanhanget. Det absolut viktigaste är föräldraskapet. Ja, men jag säger ju det att det finns en hel del saker som man måste fundera över om man ska göra det här så att säga. Så att, men jag har inte funderat över det. Nej, vi har inte sagt att ett barn kan ha maximalt 2 föräldrar eller 3 eller 4 eller ännu fler kopplat till detta, nej. Det verkar inte bättre än att öppna Moderaterna har antagit ett förslag på sin stämma om antalsneutrala äktenskap utan att fundera över en enda av konsekvenserna för detta förslag. Hur många kan ingå i ett äktenskap? Hur många kan vara föräldrar till ett barn? Om 5 personer gifter sig och alla skiljer sig och skaffar 5 nya äkta makar, hur ska vårdnaden för de barn som skapades i det tidigare fempartsäktenskapet se ut? Om en vill skilja sig av de 5, ska den personen ha halva vårdnaden eller bara en femtedel? Som kontrast till öppna Moderaternas något röriga resonemang kring vad ett äktenskap är och vad som är dess syfte kan man ställa katolska kyrkans traditionella syn på saken. Det traditionellt katolska piusbrödraskapet menar att det inte är upp till människan att definiera vad ett äktenskap är utan att vi har att rätta oss efter de förutsättningar som är givna av naturen. Eftersom det enda naturliga möjliga kombinationen av biologiska föräldrar är en man och en kvinna så är det bara en man och en kvinna som kan ingå äktenskap. Ett förbund som för barnets bästa ska vara oupplösligt och livslångt, precis som relationen förälder-barn. Detta för att säkerställa att de barn som kommer till världen i normala fall alltid har 2 föräldrar som till 100% är engagerade i barnets omsorg. För katoliker är äktenskapet dessutom något heligt, eftersom Gud upphöjt det till ett sakrament. Det är föräldrarna som har främsta ansvaret och bestämmanderätten över sina barn, och endast i undantagsfall ska staten gå in för att skydda barn från uppenbart olämpliga föräldrar. Oavsett om öppna Moderaterna förstår det själva eller inte, så är deras opinionsbildning en attack mot vad både äktenskap och föräldraskap innebär. Det är en attack mot det som i kristna kretsar anses vara samhällets grundläggande byggsten.
I förlängningen leder förslaget till ett kommunistiskt samhälle där de biologiska familjebandens värde har reducerats till intet och där staten är den som tar ansvar för barnets skapande och uppväxt. Ett samhälle av identitetslösa och lättstyrda medborgare som har de normkritiska värderingar som staten tilldelat dem. Frågan är om vi vill ha ett samhälle som vilar på normkritik där alla gör som de själva vill, eller som den satanistiska filosofen Aleister Crowley uttryckte det, gör som du vill, din vilja ska vara din lag. Eller om vi vill ha klara normer för hur samhället ska fungera, så som de katolska Piusbröderna förespråkar.